Ja, men vad jag än gör så blir det ju fel. Ja, men som ta det där orangutangerna till exempel. Jag fick ju aldrig ta på det. Ja, det är ju det är ju helt okej. Jag blir för lite jobb. Ja, jag vet, Einar. Jag kan bara inte släppa det. Jag kan bara inte det. Nu ska jag skoja att jag pimpar julen här. Ja. Ja, jag försöker att hålla det skoj då. Bara jag inte i vägen för dig. Nej, det är inte. Jag har inte lite för dig och nu är det inte. Nej, det är klart. Men du Einar, var det han som bor här? Var är han någonstans? Min Kenny. Ja. Han är i Veddinge hos sin pappa. Jaha, Veddinge. Men var ligger det någonstans? Jag har aldrig hört talas om detta innan. Det är en liten bihåla här som Varberg. Jaha, okej. Okay. Okej, okay, han kommer hem någon gång efter, ja, nyår ju någon gång. Han får vara sådär. Jaha, ja, ja. Ja. Men Einar, det är ju kul att sända en julkalender, va? Ja. Igen. Ja, ja, jag sänder ju... Jag sänder sig i cykeln, jag gör den tidigare. Jag sänder ju den första resten för samman som du vet. Jo, jag vet det, Einar. Det är synd. Det är synd faktiskt. Ja. Jag syns att det ska vi... Ska vi då... Ska vi... Nej, det får vara klar. Ska vi gå till en liten liten tanke? Ja, det tycker jag vi gör. Det är en bra idé. Jag tar min käpp här. Jag tar gitarren! Nu tar vi de svinen! Ja! Ja, du menar, jag är inte bra på julpynt och juleträ. Det är bara... Det ska du inte vara... Nu ska du inte vara... Ja, nu glömde jag bort repliken. Vad var repliken? Du ska på skit. Just det, nu ska du vara på skit och snabbt. Det ska bara vara kul. Nej, bara... Bara, jag gick ju... Jag får väl försöka ha lite skoj då. Tusen, jag glömde bort. Jag kom av med där i repliken. Jag ser, du har köpt negativt i vagn, Nu ska du inte vara så negativ, Svante. Nu ska du ha det trevligt. Nej, nu ska du vara positiv, Svante. Ja. Du, Einar, jag är inte så bra på att... Okej, då kör vi igen. Du, Einar, jag är inte så bra på att pynta juleträ. Einar, jag... Vänta, förlåt! Vänta, du ska börja med. Ja, okej. Okay.